Hur kan vi inte se det i Sverige? Jag fattar inte. Det är för mig helt jävla obegripligt att han inte är med i truppen. Alltså. Han måste för fan bli ordinarie i svenska landslaget. Men vad är grejen? Varför har han inte varit med i truppen? Jag fattar inte det. Jag tycker också det är helt overkligt. Man har ju egenskaper som är unika, har vi ju alla sett. Och varför är det Napoli? Inte fan är det för att han har varit dominant på något sätt. Utan därför har egenskaper som är unika. Hur kan vi inte se det i Sverige? Jag fattar inte. Det är för mig helt jävla obegripligt att han inte är med i truppen. Alltså. Då har du Elanga, då har Kulusevski, då har Isak, då har Kajuste. Nu fan finns det rätt bra underlag för att spela en jävla bra fotboll här för landslaget. Det är faktiskt inte så jävla... Jag saknar lite kvalitet, känner jag, i mittlås och centralt mittlås. Du har mittback som spelar i Manchester United. Alltså, historiskt sett har vi haft mittbackar som spelar Hansa Rostock och i Celtic. Och Fanta med i Ålborg och gjort bra resultat. Hur kan vi inte få ut mer av det här laget?